fast. Thomas är ganska fin säck. Det här söker efterrätt, ja. Det är allt jag äter. Okej, kan du lukta vad jag äter? Lukta på fingrarna. Luktar rökt. Och träkor. Det är väl inget fel, jag gillar öl och god mat. Och vad händer nu då? Ja, det är väl liksom... Få inte igen byxorna. Fan vad bra. Och ändå var det för fan. Han gick över. Jag blev fet den 19 oktober. Det kommer jag ihåg. Då enades vi om att nu är jag fet. Go! Good to go? Good to go. Where is Ian? Fuck it. Jag måste fan pissa. Alltså. Det är... Oh, fan. Jag är ledsen, men det här, nu idag måste jag faktiskt pissa. Hans! Have a good show, guys. Sink this ship. I've had enough of this. I don't want to do the tour. Sink the ship. When do we switch? Rum! That's my note. Jag måste komma och leverera en present till den som bor i hytt 7734. Det finns bara ett problem. Det finns inga hytter på 100 våningen. Så vi tänkte så här istället. Att den av er som bor i hytt 8734 som faktiskt finns. Om någon är en timme efter att vi går av scen. Då kommer jag lämna en liten gåva som är vår till. Okej? Hjälp mig. Det är skitmycket fulla människor i logen. Hjälp! Den är som här kanske funkar. Han kan whisky, jag kan inte whisky. Inte dåligt.